Och det här är ABC ikväll. Krisen på Karolinska fortsätter. Vid det möte som nyss avslutades hittade man ingen lösning på bråket mellan professor Bjarne Semb och resten av personalen. Låsa positionen. Mötet här ikväll på thoraxkliniken mellan professor Semb och personalen ledde inte fram till någon lösning. Nu hotar också sjuksköterskorna att följa sina läkarkollegor och säga upp sig. Detta precis efter att man fått ordning på organisationen igen efter det förra uppslitande bråket. Bjarne Semb har varit en källa till oro ända sedan han började sina transplantationer på Karolinska. Men han sitter kvar så länge han vill. Landstinget kan inte avskeda honom. Personalen slutar istället. De klarar inte hans värderingar, hans etik. Med det nya dödsbegreppet hjärndöd som införs nästa år kan Semb börja operera igen. Och idag föreslår Landstingsförbundet en samordning av högspecialiserade transplantationer, lever, bukspott och hjärta. Alla som rest utomlands för hjärtbyte kan stanna kvar. Socialstyrelsen har faktiskt räknat på hur många svenska hjärtan som kan bli tillgängliga för transplantation. Det rör sig om 20-40 stycken per år. Men Karolinska sjukhuset borde i första hand ägna sig åt att få ner köerna på kranskärlsoperationer enligt Landstingsförbundet. Istället föreslås att Sahlgrenska får ensamrätt på hjärttransplantationer. Det räcker med ett sjukhus åtminstone till en början. Frågan är om bråket kring Bjarne Semb har påverkat förslagets utformning. Köerna växte i alla fall av bråket. Det är först sista året som kliniken har återhämtat sig. Under det året som nu har gått, sen vi skildes åt, så har kliniken kommit upp i full fart. Vi går nu för 100% och allting har fungerat väl. Men om någon sån här sak inträffar så betyder det att ni stannar upp igen så att säga? Ja, uppenbarligen. Ni tog hit Bjarne Semb för att få så att säga den här kapaciteten och kompetensen och sen blev det tvärtom istället? Ja, det har blivit på det sättet. De som är besvikna är ju då en del och det är ju all anledning till att känna sig besviken. På dig alltså? Vi har inte kommit in i direkta diskussioner av så personlig karaktär att... Är det svårt att vara chef? Ja, den frågan skulle du kanske ställa till Gunnar Lundberg eftersom jag är ju ingen chef längre. Nej, men det är klart att det är en väldigt stor befattning kan man säga det när man ska både leda undervisning, forskning, operativ verksamhet och utveckling av administration. Men varför flyttar du inte härifrån med dina kvalifikationer? Ja, det får vi ju se på den saken. Vi har ju inte slutförhandlat ännu. Och Könberg, du är politiskt ansvarig för sjukvården i Stockholms län. Hur kan du acceptera en situation, en strid mellan en enskild läkare och resten av personalen som kan få de här konsekvenserna? Det kan vi inte acceptera. Vi måste se till att den här kliniken fungerar. När kommer lösningen då? Vi måste lösa den här frågan inom de närmaste veckorna. Vad finns det för möjlighet att lösa konflikten? Ja, det finns ett antal olika möjligheter. Vi har prövat väldigt många sedan i våras. Men den lösning vi nu arbetar på kan jag inte gå in på detaljerna på, förstås. Är den enda möjligheten att Bjarne Semb väljer att flytta på sig? Jag kan i det här skedet när vi håller på och försöker lösa frågan inte gå in på detaljerna. Landstingsförbundets tjänstemän har idag presenterat ett förslag som går ut på att det är Sahlgrenska i Göteborg som får transplantera hjärtan framöver. Är det Bjarne Sembs konfliktens fel att Karolinska inte kommer med där? I det förslaget tror jag påverkats av detta. Vi har en väldig kompetens i Stockholmsområdet på den här frågan. Och vi har byggt upp den tillsammans med forskning och på Karolinska institutet. Så att jag tycker det är ganska självklart att Stockholm kommer att vara med på den här punkten. Tack ska du ha. Vi ska fortsätta med vård. Thomas Ejeroth har väntat på en egen lägenhet i 2 år. Thomas, som är gravt handikappad, bor tillsammans med sin reumatiske far. Igår uppvaktade de biträdande socialminister Bengt Lindqvist. Ni kanske såg det i ABC. Idag hände det här. Kan vi få ett smile? Ja, han är verkligen underbart. Hjärtligt tack. Ja, tack. Då ska du få en anvisning på den här lägenheten också. Ja, då får du lämna det till Thomas. Det är Thomas som får den. Där får du. Hur känns det att du egentligen har fått den här lägenheten nu? Ja, det känns ganska underbart. Och vi är väldigt lyckliga kan jag säga. För att nu kan vi ju planera vår framtid båda två.
Omkring 1000 handikappade i Stockholm behöver få gruppbostäder av landstinget de kommande åren. Socialt är det bättre för Thomas att bo med jämnåriga handikappade. Men landstinget har inte bostäder till alla. Så istället fick Huddinge kommun rycka in och ge Thomas en tillfällig lägenhet i ett servicehus med äldre. Eftersom vi nu inte har någon ledig plats så är jag glad över att vi kan tillsammans med kommunen ordna en bostad där vi gemensamt delar på personalkostnader så att Thomas ändå får chans att flytta hemifrån. Klarar ni inte av att ge de här handikappade gruppbostäder helt enkelt? I den omfattning som behovet är så kan vi idag inte klara behovet. Men Thomas har äntligen fått en lägenhet och kan flytta in den 20 november. Chefsåklagare Anders Helin bestämmer sig imorgon för om han ska begära den anhållne obducenten häktad för mordet på den 27-åriga Katrin da Costa. Sen 2 veckor tillbaks sitter en annan läkare häktad för medhjälp till styckmordet. Han har idag överklagat häktningen. Den ledande moderaten i Tierp, gruppledaren Björn Norén, kan bli utesluten ur partiet på grund av sina åsikter om hur man ska ta emot flyktingar. Flera aktiva moderater i Tierp hotar lämna partiet. Björn Noréns hållning i flyktingfrågan kan öka invandrarfientligheten, anser de. Björn Norén, moderaternas starke man i Tierp, har nu splittrat en enig kommun i flyktingfrågan. Han menar att kommunen inte ska hasta iväg när det gäller att ta emot flyktingar. Han har hamnat på kollisionskurs med sin egen partiledning, men det struntar han i. Det är så att vi är ganska eniga om hur den här frågan ska behandlas i vår fullmäktigegrupp. Det finns inga olika uppfattningar där. Partiet i övrigt, även centralt, menar i alla fall att du skadar partiet. Det känner jag inte till. Det tror jag inte alls. Samtliga partier i fullmäktige, utom Moderaterna, är överens i flyktingpolitiken. Avtal ska slutas med Invandrarverket om att ta emot 80 flyktingar de närmaste 2 åren. Men när Moderaternas gruppledare nu vägrar så vill partiet inte veta av honom längre. Nej, var det en som så att säga inte svarar upp mot partiprogrammet och ställer upp på de premisser som vår parti har skrivit under på, då gör man ju självfallet inte det. Det är ju likadant inom alla partier. Moderaternas utspel har det blåst liv i flyktingdebatten i Tierp. Är flyktingar välkomna alls? Meningarna går isär. Jag tycker att man först ska se till att man har bostäder, att man har jobb alltså, och sådana saker. Alltså. Att man har en massa socialfall som går och dräller, det kan ju inte vara en mening med det här. De har det ju väldigt svårt. Så att då ska vi kunna ta emot några fler, det tror jag. Det är ju massor av utlänningar överallt och svenskarna får ju inte lägenheter. Det tycker jag är för inte riktigt. Moderata samlingspartiet centralt befarar nu att utspelet i Tierp kan rasera flera års politiskt arbete. Det finns också stämningar, det vet vi allihopa. Det finns stämningar som jag ska väl säga innebär flyktinghat, invandrarhat eller i varje fall lite fientlig inställning till. Och då är risken att man blåser under sådana stämningar stor. Det tycker jag är olyckligt. Den moderata gruppledaren i Tierp, Björn Norén, tänker dock inte avgå frivilligt. En livsmedelsaffär på Lidingö totalförstördes vid en explosion i natt. Explosionen inträffade strax före 1:30. Affärsägaren fick svåra brännskador och har ännu inte kunnat höras av polisen. Den lilla livsmedelsbutiken blev helt utbränd efter explosionen och samtidigt härjade elden i både källare och garage. Ägaren till affären ligger just nu svårt brännskadad i respirator. Själv berättade han i natt om ett telefonsamtal som fick honom att åka till butiken. I samma ögonblick som han tog sig in kom explosionen. De 4 lägenheterna i övervåningen blev rökskadade och hyresgästerna fick evakueras. Jag sprang hit till fönstret och tittade och då sprang den kille ut och skrek ångestfyllt, vansinnig, och han hade inte en tråd på kroppen, tror jag. Han var förmodligen alldeles uppbränd och då så sprang jag och slängde mig på telefonen, men jag hann inte mer än komma fram för då skrek de utanför, ut ur huset, spring, och då tog jag sonen under armen och rusade bara ut. Och sen sprang vi till grannarna här då, för då brann det kraftigt på baksidan. Idag letade polisen efter ännu en man som några vittnen såg försvinna från affären i natt. Ägaren tog över butiken i somras och själv uppger han att han har blivit hotad flera gånger tidigare. Polisen hittade hans bil 200 meter bort
Och idag utesluter man varken attentat eller försäkringsbedrägeri. Det kan vara en explosion av ja, typ en bomba, men det är bara spekulationer. Så att det är polisen som får försöka reda ut. Tillbaks till Upplands län igen. Elevstrejken vid Örbyhusskolan i Tierps kommun tog slut innan den egentligen hunnit börja. Idag beslöt skolmyndigheterna att stänga de lokaler där många elever och lärare inte kan vistas på grund av allergiska problem. Och därmed är alltså elevernas krav uppfyllda. De 170 strejkande högstadieeleverna på Örbyhusskolan i Tierp fick sin vilja igenom till slut. Skollokalerna där fysik- och kemiundervisningen bedrivs stängs med omedelbar verkan. I flera år så har lärare och elever som vistats i de här lokalerna drabbats av allergier och förbjudet att vistas där av läkare. Kommunen har lagt ner 500 000 kronor för att få bort möglet, men ingenting har hjälpt. Jag får såna här utslag runt näsan och så får jag små knoppar i hårbotten liksom som kliar. När de går sönder så svider de jättemycket så här. Ja, jag får klåda runt mun och näsa och rinner ögonen. Det kliar i ansiktet och på händerna. Men nu slipper eleverna vistas i de allergiframkallande lokalerna längre. När kommunpolitiker från Tierp kom på besök till Örbyhusskolan idag så gav de elever och lärare det efterlängtade beskedet. Vi vet att ni har haft en besvärlig situation i Örbyhus, både elever, lärare och även föräldrarna. Så att jag är glad att vi har kunnat komma fram till att vi nu ska få skaffa fram ersättningslokalen. Och när vårterminen börjar i januari så flyttar eleverna in i de nya fysik- och kemilokalerna. Och med det så lät sig eleverna nöjas. Strejken och flera års kamp på Örbyhusskolan är över. Hockey. Derby ikväll i elitserien, ettan mot bottenlaget, Djurgården mot Väsby i Vilundahallen. Och Tommy Engstrand finns där. Mm, det finns jag, och jag har drygt 3000 med mig här. Om inte med mig så är det i alla fall den publiksiffran vi kan notera. Vi är så mycket som 14-12 in i den första perioden. Och Djurgården, gästande Djurgården, leder med ett mål mot noll. Det är väl inte mycket att säga om detta, annat är ganska rättvist. Det har varit en tämligen medioker ishockey, det som har visats upp hittills. Och Djurgården, som alltså leder tabellen, är det något bättre laget mot Ljungbon Esby hittills i alla fall. Efter 8.47 kom Djurgårdens mål. Det var Arto Blomsten, den mycket lovande backen som hittills har gjort en förnämlig säsong i Djurgården, som sköt högt i mål förbi Stefan Solin, den mycket prisade målvakten i Väsby. Då satt för övrigt Thomas Eriksson för Djurgården utvisad och Per Bergman för Väsby. Det var alltså spel 4-4. Just nu är vi inne i den i 14:30 minuten, och här anfaller alltså Djurgården i gult och lila på högerkanten och pressar fram chans på chans, men det vill sig inte riktigt framför mål. Djurgården leder med 1-0 över Väsby. Titta klockan 8, hockeykväll i TV2 då, hockeykväll 20:00 alltså. Torsdagar betyder en väderprognos också för helgen, Stig. Ja, vi kan i varje fall se fram emot en solig fredag. Det är ju ganska stillastående väderläge för närvarande. Vi har ett högtryck över Osteuropa och det för in fuktig luft med sydost och sydvindar över östra Svealand här. Och det bildas under natten och morgonen dimmer och dimmoln som kan ligga kvar under morgontimmarna. Och för övrigt lokalt så kan det bli nära noll, och i samband med dimma varning för frosthalka. Det är visserligen en liten risk, men den finns dock. Sen fram på dagen så kommer molntäcket att spricka upp, och vi kan se fram emot en ganska solig dag imorgon i framförallt de södra och mellersta delarna av ABC-området. Däremot i norr kan det vara en viss molnighet, och temperaturerna ligger i allmänhet mellan 6 och 8 grader. Och för hela dagen så gäller vindar mellan syd och sydost och upp emot en 5-6-7 meter per sekund vid kusten. Sen för lördag så kommer det också att bli ganska soligt. Vi har förmodligen en hel del dimmoln också då under natten och morgonen, men de släpper under dagen, och vi har nu en sydvästvind, samma temperatur. Men på söndag finns ett molnområde som kommer ge mulet väder. ABC ikväll, ingen lösning på krisen vid Karolinskas thoraxkliniker, men lösningen kommer inom några veckor. ABC kommer imorgon igen, då klockan 19. Se oss då.